Jag vet det. Men jag är också helt oförberedd. Det du drog i slutet av intervjuet, jag var hemma och du spelade både begynnelsen och slutet. Jag klarar inte en gång. Och här kommer du. Här har vi skaffat en jobb. Vi må ta all. I. För att få först. Utan att spörja först. Ja. Må höra med om du ska ha inmodert för att skaffa en jobb. Det sa jag förra gången, det var lite samma situation. Förra gången vi skulle ha vakt i samma situation, det var akkurat samma situation. Jag jobbar på kvällen på fredag och jobbar på dagen på morgon, så det fan har gjort en jobb i samma ställe på natten. Då är jag sleten, för då har jag varit på skolan och direkt på jobb. Ja, kom du och så på vakt som med Krista väl? Det är nej, jag må hem och slå på. Hade jag jobbat på jobb här? Nu är det här att säga. Ja, vi... Det kommer på ett sitte där. Tingen är att vi måste ändra dem kommer tidigare. Så att det borde så att det ska snacka vi om tia. Den går på YouTube. Ja. Ja. Det är mån. Det var så problemet att göra med my friend joke. Det är vanskligt att gå runt så sån.